Robert Ahlman, och han står där i mittcirkeln redo att nu vissla igång denna match. I potten ligger alltså en plats i Svenska Cupens gruppspel som tar vid. Erik Ring. Bilal Hussein. Bowie med ett första skott mot mål, och då kan han inte göra någonting. Simon Elg i målet. Nabil Bowie. 1-0 AIK. Redan in. Är bra gjort här av Ring först, som vinner den bollen mot vänsterbacken Jonsson. 0-1, målskytt för AIK. Bilal Hussein som tio, står för Nabil framspelningen. Och ett det målet kom distinkt avslut från Bowie Nord. Tidiga inlägget som är bra för ett kvitteringsmål. Araya Seray nickar in 1-1 för Hudiksvall. Första gången i matchen som de offensiva stjärnorna är i direkt samarbete. Med passningen från Nor, och kommer upp Hudiksvalls målskytt. Seray kliver bort från bollen. Det är Jonsson istället, och det är mycket nära att hemmalaget tar ledningen. Axel Björnström. Boseidi väljer att spela in den. Bowie är där och krockar med Mbunga Kimpioka för Jesper Ceesay. Lågt in. Här är Ring som till slut skjuter. En bra räddning, och på returen Nicola Stefanelli. 2-1 AIK. Först den där hårda, låga bollen in från Ceesay. Kring som till slut avslutar en okej räddning först från Jonsson. Men nummer 8, Stefanelli fram och hugger på returen. Utgår också nummer 9. Elbouzedi. Mot bortre. Pärlenskog iväg, och så kommer skott för 3-1 AIK. Han har skjutit in sig nu i matchen. Erik Ring, målskytt i den 67:e minuten. Elbouzedi som slår in bollen, och så nickas den undan. Och där får han stå med gott om tid på sig. Bara sikta in sig. Trycker in. Sebastian Larsson vid frisparken. Han försöker sätta den mot mål. Och han lyckas på det där viset. 4-1 AIK, Sebastian Larsson. Caselius skjuter därifrån. Ja, det där kan han ta med sig och rama in. För det är ett väldigt vackert mål från Filip. Seray som spelar in bollen, men ja, sen gör han det på egen hand. Liten skottfint och ta mig ner till norra stå. Där vill jag dö för oss.